God morgon gott folk. Nu har jag spenderat första natten här. Och egentligen har det regnat konstant sedan jag kom hit. Men nu, på morgonen är det uppehåll. Så klockan är 6.30. Så jag tänkte börja dagen nu. Vandra. Idag ska jag vandra 8-9 timmar, verkar det som. Beroende på hur fort jag vandrar. Så häng med. Till något som heter Thal. T-A-L. Så vi kommer att öka lite höjd också. 500 meter tror jag. Ungefär 400-500 meter. Men det här boendet jag hade var väldigt härligt. Kostade mat, boende. 170 kronor betalade jag för detta. Grym utsikt. Även om det var regnigt och dimmigt igår. Så. Men nu börjar äventyret på riktigt. Så häng med på vandringen i Nepal i monsun, i början av monsunsäsongen. Som jag sa i förra videon så kommer det här stänga väldigt snart för säsongen. Så jag får vandra på så jag får något ställe att bo på i natt. Så häng med. On YouTube as well. Yeah. Okay. Thank you. Yes! Första stoppet för dagen. Väskepaus. Lite vatten. Jag har väl vandrat kanske, jag vet inte, 90 minuter kanske. Jag använder inte mobilen idag, tänkte jag. Så gott det går. Så jag har karta, men de har väldigt bra. Oftast har de lite vägbeskrivningar och sen vet jag att jag ska gå längs floden här. I alla fall idag. Till det dit jag står idag. Thal. Som sagt, men ja, det var ganska mysigt. Gått igenom lite småbyar här och var. Ser jag, det är härligt. Påminner lite om Ecuador faktiskt. Än så länge. Men vi ska ju uppåt senare, i senare avsnitt. Och vi ska nog se snö till och med. Men jag har inte sett några andra vandrare hittills. Så jag är väldigt off-season, som sagt. Det kommer ni få höra i hela den här serien. Hur många avsnitt det nu blir. Det blir, om det blir ett per dag eller om det blir... Hur det nu blir. Det blir det kanske 2 veckor. Får ni njuta av mig och vyer. Men vi fortsätter vår vandring mot Malang. Är vi om några dagar, om några videosar förmodligen. Förhoppningsvis. Men vi fortsätter till delmålet idag, Thal. Ja! Ännu en by passerad. Och här har vi första vattenfallet i Nepal för mig. Och
också första vandrarna jag ser. De bodde här. De går nog i en grupp tror jag, för de var några stycken. Får vi se, alltså en guidad tur, hur går de. Men det gör ju inte jag, jag går ju själv. ja. Men det var kul att se några andra en gång. Får se om de går det här hållet eller om de går andra hållet. Men nu så, ja, vi fortsätter vår vandring. Vi ska till något som heter Jagat, tror jag. 2 timmar vandring längs floden här. Så får vi får se hur långt vi går idag. Men vi ska ju till Tall. Det är ju i alla fall målet. Om vi kommer längre än Tall, då är det ju positivt. Men får se hur jobbigt det är. Men det var gött i alla fall att se annat folk. Men den här byn var ut. Träffade den lokala knarklangaren också. För försökte sälja på mig lite hashish. Men det vill jag inte ha. Så det var kul. Ja. Men det var en riktig vandringsby som många fanns många här guesthouse där. Men nu fortsätter vi. Den här vi har fullt nu ett tag. Det är väldigt bra att markera, skulle jag säga. Det är väldigt lätt att ta sig runt. Intyr. Så tummen upp, Nepal. För det är ett lätt för oss vilsna människor att hitta rätt. Ja, välkomna till jaget.
Jagat. Och jag har sågat mig ner, beställt lite potatis, lite green tea och vatten. Jag kan betala en tubor också. Men det får vi vänta med tills efter vi har efter gjort hiken. Då blir det öl och pizza. Ja, lunchen är avklarad och vi fortsätter på vandring. Det var väldigt mysigt här. Och det var gott potatis. Jag kommer att äta väldigt mycket potatis. Det är ganska billigt. Väldigt billigt. Mm. Och vi fortsätter på vandring. Talibat. Bye. Ja, men vi fortsätter här. Kolla vin här. Otroligt. Otroligt. Känns ganska. Kändes lite lättare nu. Eller blir starkare kanske. Glömt något där uppe kanske. Ja, men tummen upp. Nu kör vi lite grönt te igen. Och hör ni vad som är bakom mig eller framför mig? Vad jag kollar på när jag inte kollar på er? Följ med muggen nu. Ja, ett vattenfall. Ja, men te behöver man ha. Nu är klockan ungefär 12, tror jag. Lite över 12. Så jag väl vandrar och håller på. Sen börjar väl 6:30, tror jag, början. Idag så jag käkat lunch. Så. Ja, det går snart det här. Så är vi snart i mål. Men skål! Så ses vi när vi ses i videon. Jag vet inte om ni såg det här, men det är två stycken som går här borta. Och de är ju bärare till den andra gruppen. Och jag har lyckats... Jag pratar lite med dem. Och jag frågar hur mycket de ska bära.
Hon väger 35 kilo. Då känner jag av. Jag vet inte vad jag bär, men jag bär kanske med, när jag har fyllt med vatten så bär jag kanske 7-8 kanske. Nej, de är kungar. Jesus. Ja, en var inte klart, men så typ en var väldigt ung. Han var väl i 20, så nästan som far och son, skulle jag sån tippa på. Men andra var ju i 50-årsåldern nu. Jävla vader de hade. Jesus. Ja, det. Men de ska ju tjäna pengar på något sätt de också. Men, Nepal, vad tycker ni? Kommentera, vad tycker ni? Men nu kör vi sista destinationen idag. Pall. De skulle också se pall, så jag kanske får kompisar ikväll. Jag kanske går ut och kör en riktig ölkväll här. Ja, lite. Nej, det är inte bra att köra när man är på höga höjder. Men vi kör nu. Fortsättning följer. Hej. En rom. Sorry. En rom. Rom? Ja. Yeah, rom, yeah. I need room, yes. Yeah. Do you have room? Yeah. Can I see? One? Yeah, one person. Yeah. Oh. It's only a shower. A shower, oh, perfect. Yeah. Yeah, how much is it? Sorry. How much? Rom. Yeah, how much? 500. 500, okay. And the food? You have food here as well? Yeah. Can I see the food menu? Yeah. Oh, okay, yeah. Tog första bästa rum där som av ren lathet egentligen, tror jag. Men det kostar typ 500, det vet jag inte, mycket pengar alltså. Det är inte mycket pengar, så det är samma som jag betalade igår. Och de har en riktig toa, en västländsk toa, en dusch. Så det är samma som jag betalade igår. Inte lika god vy är det inte. Jag har ingen vy från rummet. Men jag tror att det har varit översvämning i den här staden förut. Så, och därför jag såg lite... Ja. Lite sådär ut. Men ja. Det var denna videon. Jag ska väl... Ja, klockan är inte så mycket. Klockan är typ bara 3-4. Jag har inte kollat mobilen än. De har wifi. Ja, men jag ska käka lite ikväll. Sova tidigt, sen så upp och hajka igen. Så tack för att ni har tittat. Så ses vi i nästa video. Imorgon. För mig. Och för er blir det ju... Imorgon också. Faktiskt. Om jag lyckas lägga upp dem i ett svep, så att säga. Men nu tar mitt batteri snart slut. Så vi ses imorgon.